Välkomna till en väldigt annorlunda bokslutsfilm. Vi kommer inte fokusera så mycket på våra siffror, utan de finns att läsa i vår rapport. Vi har en fruktansvärd kris i vårt land. Sjukdomsfallen ökar och människor blir allvarligt sjuka. Det är en fruktansvärd situation. Det är fjärde krisen som jag upplever under min aktiva tid som vd. Där den hittills kanske jobbigaste har varit krisen under 90-talet. Nu kan den här krisen kanske få en än allvarligare situation. Då är det väldigt många människor som lider och är allvarligt sjuka, ja till och med dör. Så det är en annan dimension än de kriserna jag har varit med om tidigare. Wallenstam är uppbyggda på ett sätt där vi har lite grann av detta scenario. Absolut inte med att människor blir sjuka, men ett scenario i den ekonomiska miljön som skapas av detta. Tack vare mina erfarenheter från tidigare kriser. Det viktigaste idag är att ha likviditet. Så man känner en handlingsfrihet både mot de uppgörelserna vi gör med våra hyresgäster och också skapa möjlighet till finansiering av våra byggnationer och kanske med tiden också skapa affärsmöjligheter i en framtid. Så det vi har jobbat med är att framförallt säkra vår likviditet. Och då har vi till exempel 2 obligationsförfall under året. Dessa gjorde vi upp med EIB i januari. Att de pengarna vi lånar från Europeiska investeringsbanken kommer då matchas mot de 2 obligationsförfallen som vi har i år. Därmed kan man säga att obligationsförfallen är säkrade. När det gäller vårt certifikatprogram så känner vi i dagsläget att den marknaden inte riktigt fungerar. Och då har vi tillsammans med banken aktualiserat vårt backup-program där vi nu går över till banklån för det fall vi inte kan använda våra certifikat. Så vi känner oss väldigt trygga i vår likviditetssituation, vilket är A och O när sånt här inträffar. Så det gäller att ha ett väldigt nära samarbete med alla de bankerna som vi arbetar tillsammans med. Och det känns som att vi har fått väldigt god respons så att vi känner att vi ska igenom detta tillsammans. Men den kanske viktigaste erfarenheten jag har när det blir ett sånt här tillfälle, det är att våra fastigheter, våra tillgångar ligger i rätt lägen. Att våra kommersiella fastigheter ligger i innerstan. För där kan man oavsett tider alltid hyra ut dem. Det är mer en hyresfråga vilken hyra man kan ta ut eller vilken man kan komma över. Det beror ju på efterfrågan. Men alla, om hyran är den rätta, vill sitta i stan. Så att det känns som en väldigt trygg placering av våra kommersiella fastigheter. När det gäller bostäder så vill ju inte alla bo i stan, men man vill bo där det är attraktivt. Attraktiva bostadsområden i våra 2 storstadsregioner med bostäder som fortfarande är en enorm efterfrågan på. Så det känns ur det hänsynstagandet väldigt bra att både för att det skapar mycket jobb, men också att det skapar faktiskt en viss värdetillväxt. Och när det gäller värdetillväxten i det här kvartalet så har vi sagt att de befintliga fastigheterna, våra förvaltningsfastigheter, ligger still. För det görs i princip inga transaktioner. Däremot så har vi ju våra nyproduktion och där skapar vi värde. Så de har vi valt att ta med. I övrigt i resultatet i år så ligger du naturligtvis enligt plan i kvartal 1 i och med att krisen inte hade slagit in i kvartal 1. Det är något bättre förvaltningsresultat och så vidare och så vidare.
Men nu får vi naturligtvis ta oss an resten av året, vilket jag känner att Wallenstam ska göra på ett positivt sätt och bidra också i samhället så mycket vi kan. Det gäller att vi fokuserar rätt, att vi tar timma för timma, dag för dag, månad för månad. Det enda jag kan säga är att Wallenstam stod sig starkt i detta läge. Tack så hemskt mycket för att du lyssnade.